Apocalypse. Fan va. Åh, vilken jävla skott. Du skämtar. Vilken jävla trippel. Oh my god. Jag har en C, så jag försöker inte. Hur var inte den här trots? Hur missar jag den där då? Det är sista grejen, man borde vara här inne. Vad gör jag? Ska snipa lite. Åh, godnatt. Jag har dödat två personer. Oh my fucking god, jag är så äcklig. Varför sparar du här då? Det var därför jag sparar på. Ja, för jag, alltså, nu, men jag snipar bara alla alltså. Och Var är det då? Oh shit. Jag har en hoppscout i det här spelet eller? What the fuck, jävla brojliga? What the heck? Bam. Nej. Det känns som att de inte har några på sitt lag typ, eller bara jag? Inte båda med hero. Jo, det var någon som gjorde det precis. Någon mannequin i alla fall. Hero. Jag tror, är det? Second your boots hit the deck. Yes. Track down those targets and hit them with everything you've got. Åh jävlar, det är så mycket skott. Oh my lord, det väntar. Easy peasy. Nu dör vi själva. Hur tänker de här? Easy peasy.